per år lever vi då alltså? Ja, men, the depression bara... is approaching. Åh, spiltons på G2G. Spelat bort allt jag äger på Erik Bitt. Och så kommer nästa patch då. Ska det vara full, ska det vara full Ulduar-bissad eller? Tre Ulduar. Det är du redan. Nej, jag nu kan sälja lägenheten snart alltså. Ulduar, det är ju roligt. Nu tjänar jag asmycket på ditt jobb. Jag säger inte ett jobbigt. Jag flyttar inte något billigt. Alltså, det ska bli galet kul. Vad sa du för det? Boyskokifong var faktiskt som en lägenheten. Maxbyt alla iPhones i den där. Har du problem? Är inte du och jag Gabbe till fyran lägenhet i jordbröd? Kan man komma upp här eller? Jag är helt fucked. Jag hade flamethrower så skit. Åh, oh, vad är det en gubbe där? Jag vet, hoppas inte det. Jag är så fucking skadad. Åh, oh, escape inte för fan. Vem har alla healing options? Abbe har dem. Abbe, Ranger, Ranger. Jag dog, hjälp mig. Jag dog. Jag försöker rädda folk här, jag carrier. Abbe, ge ut healing potions. Fuck. Jag har inga healing potions. Nej, jag dör. Men jävla fan, när jag kör där så kör jag en jävla tvär. Abbe, fly bara! Spring iväg! Ja, jag gör det. Spring bara. Är det kodkul eller? Ja. Är kodkul? Man säger ja, det är faktiskt nice. Ja, bra. Bara spring. Alltså det är så mycket annat kod som helst. Alltså, han tar aldrig damage. Kör du Warzone eller? Du missar ju, du träffar ingenting. Nej, jag måste skjuta den i huvudet. Du missar varenda jävla skott! Ser du hur många pilar som sitter i huvudet? Nej, nej, vi dog, Gabbe! Nej, vi vipar! Ja, men klicka, han slog mig en kilometer bort! Jag tar aldrig damage! Vi skulle inte springa till hjälp den jäveln! Vi skulle bara flytt! Vi skulle inte springa till hjälpt han! Vi skulle inte springa till hjälpt han! Man måste skjuta han bara! Vi skulle inte springa till hjälpt han, det var dumt! Vi skulle bara fucking lämnat den! Shadowplay! Ja, jag shadowplay! Men det är det att när man skjuter... Bob! Och käften! Man skjuter han i magen! Kolla, jag har sämst gear av alla! Kolla. Jo, men det förklarar inte hur fan du siktar, bro. Det jag siktar i huvudet på han. Den sa alla pilar satt i huvudet. Nej, de satt i huvudet. Nej, de satt i huvudet. För att annars så står det en röd grej att den blockas helt och hållet. Ja, men dra upp replayen. Funk, analysera du som kan spelet. Det är bullet drop, det var ju därför jag sköt... Nej, men de har armor och Abba ingen armor pen. Den gubben har ingen armor. Jag måste skjuta. Den är inte bra mot armored. Ja, men dra upp den och visa bara. Jag tror inte du ska skjuta. Abbe, om de har armor i huvudet, du ska skjuta dem typ i armhålen och kolla sånt. Jävlar! Kom här, Devin! Men när jag gör det, alltså, då borde den ju autopassa. Du ska kunna använda sin ulti level. Men slår jag med dig Victor här, eller vad är det? Ja. De andra dör. Alltså, man hör skillnad på Frassic och han och det. Ja, man visst. Davin! Säg hej, jag heter Davin. Hej, jag heter Davin. Och så Frassan, alltså, säg hej, jag heter Frassi. Hej, Frassi, okej. Alltså, den här råttan sprutar ner mig med sin grej. Vad gör du? Men vart så pratar du nu? Eller inte exakt hur det är väldigt annorlunda. Det är väldigt annorlunda. Frassi, säg hej, jag heter Frassi, hur jag jobbar. Hej, jag heter Frassi, hur jag jobbar. Och så säger Davin, hej, jag heter Davin, och jag jobbar inte just nu. Nej, jag heter Dav, jag jobbar inte just nu. Vad är det för sig? Det slutar att hålla Bobbe. Bobbe, sluta att hålla! Hej, Bob! Ja? Jag stoppar till. Ekan fanns flera videor på en klocka. Ja, det är roligt. Han får mindre HP också. Man tappar max HP när man tar dem. Ah, vilket är det? My name is Eve. Den sa det typ 4000 gånger också. På vilken?
när du satt där, my name is Jeff. Och så hade du typ spelat, gjorde du typ någonting så att jag spelade upp det 4 miljoner gånger eller något. Ja, men jag satt och övade ju. Jag ska säga det på ett bra sätt. My name is Jeff. Jag vet inte säger. That's what's better. Yeah, I practiced a bit. Frasse tycker det är den bästa videon jag gjort. Ja, det är fan den bästa. Ja, när jag ser såhär 30 sekunder tills det är kvar till PS2, jag bara fuck no, alltså jag taggar inte. Legit cool. Ja, alltså när jag satt och speed, där uppe så kom jag på, fan jag står ju i min liv med gruppen. Jag kommer ju inte döda något här, bara för jag står det såhär. Då blir det ett jävla liv. Ja, legit coolt alltså. Lyssna på det här. Är du med på Victor eller? Det här är sjukt. Jag är med på noterna. Snickare dumt. Hade ni smattkniv i bilen. När bilen stannade vid kontroll upptäckte polisen att det fanns en kniv i dörren på förarsidan. Och föraren åtalades till brott mot knivlagen. Det är en jobbarkniv som jag hade lagt dit av olyckshändelse som mannen i förhör. Mannen arbetade tillfälligt som snickare och använde kniven i jobbet. Hans förklaring till att den hittades i bilen var för att han hade åkt ut hans ficka när han hade på arbetet. Han använde då och då sin privata bil. Han var dock ledig Mannen fick böta 10 000 kronor och tingsrätten dömde han till 50 dagsböter. Alltså han blev dömd för fucking man har jobbat som mattare. Nej, men det kunde vara en hög bristning. Det är klart han ska sättas dit. Han har en Emma. Jag tycker det är dödsstraff. Nice on fires. Well played. Då kan ju polisen stå utanför en affär och ta folk när de har köpt en morakniv eller någonting. Ska de bara stå där och bara, du har en kniv på dig. Exakt. Fått in dem på Rusta och köpt liksom en kniv man ska ha hemma liksom. Ja. Du har en kniv där kassan, ja. Victor, har du lust att hila mig någon gång eller? Ja, Victor, för fan helt jävla ägt. Heala lite. Alltså, okay. Jag har ett i HP och du springer runt med full HP och en healing potion. Ja, jag har inte alls fullt, jag har halva HP:et. Alla har halva. Jag har varnat dig, Victor. Du ska sluta trolla så. Kom då! Ja, men du har ju redan överlevt. Jag har sprungit runt här en kvart med ett i HP. Ja, jag pallar inte med det här längre. Så om inte alls ska gilla, då lämnar jag fan diskon. Alltså, jag är oh my god. Victorious! Oj.